Jag heter Terje Skomedal och spelar fiol i Göteborgs symfoniker. Jag är stämledare på andra fiol sedan 8 år. Alltså, jag har ju trott att jag valde fiol själv. Fast nu har jag insett att det var inte jag som valde det. Det var ju... jag vet inte. Min morfar spelade altfiol, inte professionellt. Men han var en amatörviolast. Och min mamma har också fuskspelat lite fiol ibland. Så jag tror nog det var mycket det också. Att det var de instrumenten som familjen kände till. Så ja, det blev fiol. Men jag tyckte om det då. Ja, det är ju svårt att hitta liksom någon enskilt höjdpunkt eller något som var bara helt ensamstående lysande. Men jag kommer ihåg den gamla polska dirigenten Stanislav Skrowaczewski, som han var 90 år och han kunde knappt gå liksom, och han hörde inget förutom musik då, som han hörde ganska väl. Men om man skulle prata med honom så måste man skrika direkt in i örat på honom. Och jag tror, hade inte han haft musiken så hade han suttit på ett hem och bara inte gjort någonting. Och, men musiken fick han liksom världen runt då. Han sa ju själv att musiken var det enda som håller han i liv, nästan. Så det är ju både sorgligt och vackert, alltså, att musiken är så stark. Det var jättehäftigt att spela med honom. Han gick ju runt i en rock från andra världskriget, alltså, som var fortfarande jättefin. Ja, men ja, det var stort. Jag drömmer ofta om musik och alltid är det samma sak. Antingen kommer jag för sent till en konsert, eller jag hittar inte fiolen, eller man får inte kläderna på sig tillräckligt fort, man hittar inte scenen. Alltså, alltid är det samma. Man kommer för sent eller missar det helt och hållet, eller ja, men det är den eviga mardrömmen att vara någonstans och så ringer telefonen och sa, ja hej, var är du? Vi sitter här och ja, väntar, eller har redan börjat. Så inte än har det hänt att jag inte har kommit till en konsert, men ja, vi får se. Så det är tyvärr inga romantiska drömmar om musik, men så är det, pragmatisk. Det är typ som att fråga en mamma, vilket av barnen, dina barn, älskar du mest? Jag vet inte, för mig är det åtminstone det. Men de kompositörerna som jag gillar allra mest är de som kombinerar det intellektuella med känslor och skapar en perfekt symbios med dem då. Till exempel Bach, det är alltid en favorit. Och det är så bra musik att man kan spela det på vilket sätt som helst. Och det är ändå bra. Så om jag ska välja en kompositör så kanske Bach. Vi spelar inte så mycket Bach i orkestern då. Men kanske därför. Jag tycker ju väldigt mycket om helt klassiska program som overtyr, instrumentalkonsert, paus, symfoni. Fast man blir trött på det också ibland. Så, alltså, konceptuella program tycker jag väldigt mycket om. Till exempel, alltså, man kan säga vad man vill om Kent Nagano som dirigent, men han har haft några av de allra bästa programmen
de senaste åren. Och ett av de allra häftigaste tycker jag var när vi kombinerade Sinfonia Domestica av Richard Strauss med Bernsteins Trouble in Tahiti. Som var en sån där, ja men Trouble in Tahiti är en enakters opera som tar för sig ett äktenskap i kris. Och Sinfonia Domestica är också en symfoni om hemmet och alla dess utmaningar. Så det tycker jag var en jättehäftig konsert. Och kontraster alltså, det svära symfoniska, überromantiska Strauss och den ganska jazziga, avskalade Bernstein som gjorde på en jätteliten besättning också. Ja, det var ett jättefint program tycker jag. Och jag tycker om att liksom kombinera symfonisk med ja, men kanske kammarmusik eller alltså att man kunde tänka lite mer utanför boxen då. Till exempel ha något jättestort symfonisk och sen ha något väldigt litet kammarmusikalsk. Och ibland på ny musikkonsert och sånt så har vi gjort det. Och jag tror publiken tycker om den där kontrasten och det där varierande och variationen i textur och uttryck och storlek och klangfärger och det blir något man kan framhäva något eget då tycker jag. Så det jag har inte något särskilt program men jag tycker om konceptuella program då som är genomtänkt och har en röd tråd och ja, är spännande och lite nyskapande kanske. Oftast inte klassisk musik. Jag tycker om väldigt olika grejer, men något som jag har lyssnat på mycket sista är en fransk franska pojkar som heter Justice som driver med lite elektronika, datamusik och ja, det är någonting där som är extremt häftigt tycker jag. Det är liksom det har en råhet och ett driv och ja men mycket av det som man hittar i den bästa klassiska musiken att det är någonting de menar på riktigt det de gör. Och sen är det jättesvängig. Jag tycker mycket om det. Jag vet inte alltså jag har aldrig tänkt på det faktiskt. Musik är ju det behöver inte vara vackert för mig. Jag tycker den bästa musiken är musik som uttrycker något äkta. Som gärna smärta eller ja, men det är därför jag tycker Allan Pettersson är den bästa svenska kompositören. För han har något verkligen plågat genuint och bara ja, jag vet inte. Jag tycker musik är bäst när det är äkta och man hör att det är en människa som har gjort det. Eller, ja. Så musik, vad är det då? Nej. Det är uttrycka känslor genom ljud. Jag vet inte hur jag ska säga det. Ja, men det är ju ett sånt akademiskt svar, jag vet inte. Ja, men jag tycker det är väldigt fascinerande med något som är så abstrakt och som ändå träffar känslorna så oerhört direkt. Så ibland tröttnar man på musik för det man håller på med det är jämnt. Men man kommer alltid tillbaka så man tycker om det ändå. Det betyder mycket för mig.